Tack för möjligheten att få komma hit. Tack Timo och alla ni här. Att ni vågar inbjuda in mig. Så roligt. Så är det ju. Jag är glad att få komma hit. Jag är glad att se Tobbe spela. Var är du där? Vi har tjänat tillsammans i... Var det Valdemars? Var på... Ja, just det. Jajamän. Det är härligt att se dig. Jajamän. Härligt. Jag heter alltså Henrik Åström, då, det har ni redan hört. Församlingsföreståndare i Pingstkyrkan. Låt mig be en bön innan vi delar gruppen. Herre, jag ber dig för den här gudstjänsten. Tack att du är här. Tack att vi fått lovsjunga dig. Det här fantastiska låsångsbandet, Herre, och låsångsteamet som har övat och tjänat dig nu. Tack för denna gåva till församlingen. Det ber vi att ditt ord, som är närvarande, som är centrum av din församling, skall få vara levande och verksamt just nu. Jag lägger det för dig. Herre, gör lås på oss. Gör våra hjärtan öppna för ditt ord, Jesus. Jag har en titel på min predikan som jag har valt att kalla Evangeliet enligt Jesus. Ja, det är lite provocerat, lite rakt på. Men jag hoppas att under min predikan ska förstå vad jag menar med det. Evangeliet enligt Jesus. I vår del av världen, jag vet inte om du håller med, så är det här med fakta och evidens väldigt viktigt. Det är hårdvaluta. När man tittar på nyheterna numera, jag vet inte om ni har observerat samma sak, så är det väldigt vanligt numera på Aktuellt och Rapport att man gärna med någon professor eller någon docent eller någon som uttalar sig, och kanske gärna två olika professioner. Man ska ha överläkare och det är det ena med det tredje. Man vill ha fakta och evidens. Och jag lyssnade på en debatt på Sveriges Radio, på det här som går efter fyra på P1 på vardagar, vad det nu heter nu igen. Samhällsprogram där, eller ja, det är ju, Sveriges Radio är ju, P1 är ju samhällsprogram. Och då hade de två olika experter där, och då var det en fråga de diskuterade. Då sa den ena, enligt forskningen så kan vi se det här. Och då säger den andra, enligt den seriösa forskningen så ser vi det här. Och då ställde ju reporten där på Sveriges Radio, menar ni att forskningen säger olika saker, eller vad menar ni? Forskningen var inte helt överens om att slutsatsen... Så forskningen var inte helt överens om vad som riktigt... Ja, det pekade inte åt ett ensidigt håll, utan man kunde se det på lite olika sätt. I vår värld så märker vi att fakta, som sagt, är väldigt viktigt, och att nästan att forskare och vetenskapsmän har blivit vår tids präster och profeter. Man frågar inte längre, vad säger Gud? Man frågar, vad säger forskningen? Vad säger vetenskapsmännen eller kvinnorna? Vad säger de? Jag är en vän av vetenskap. Jag tror inte att det behöver alls vara ett motsatsförhållande till tro. Jag står i Lund. Jag har ju massa forskare i min egen församling, docenter, professorer. Och allt det här. Vi har forskare från hela världen. Vi har en internationell grupp hos oss i Lund. Engelskspråkig, afrikansk. Och där kommer de flesta från den gruppen. Är forskare som kommer till Lund för att forska. Och de är ofta... kommer, de är ju liksom, har fått möjligheten att komma till Sverige. De är ju ofta väldigt begåvade. Så jag ser vad forskning kan göra. Men forskningen, vetenskapsmännen och deras röster kan inte ge den innersta frågorna svar. Forskningen kan ge vissa svar, och jag behöver inte sätta det i motsatsförhållandet. Låt forskning vara forskning. Låt forskning få hålla på med sina discipliner. Och låt vi som församling och vi som tror på Gud få lägga in det gudomliga perspektivet in i forskningen eller in i världen när man ser sitt samhälle. Så när man diskuterar på Aktuell om människans icke-välmående idag, kanske psykisk ohälsa, så har man olika experter, men bland man har ingen som lyfter in det gudomliga perspektivet. Varför? Vi lever i ett sekulärt samhälle utan Gud. Enligt mig så räcker inte vetenskapen för att människor på ett djupare plan ska förstå livet. Här behövs Guds röst och det budskap om livet som Gud, skaparen, har låtit oss veta.
lite glatt? Eller är det? Okej, så det är inte min. Nej, men jag... Jag kör på. Människor behöver det som Bibeln kallar för den särskilda uppenbarelsen. Vetenskapen håller på med det som kallas den allmänna uppenbarelsen. Allmän uppenbarelse är det som vi kan se i skapelsen på olika sätt. Det som vi kan studera och det som är det skapade. Den allmänna uppenbarelsen. Och Paulus talar om detta i Romerbrevet kapitel 1. Han talar om att man kan inte förneka Gud, för att skapelsen vittnar om Gud som skapar den. Och därför kan vi inte leva hur som helst. Vi har också ett samvete som Gud har lagt ner, som någonstans vittnar om att det måste finnas något större, högre än oss själva. Det är den allmänna uppenbarelsen. Men sen finns det den särskilda uppenbarelsen. Och det är det här som är kyrkans ärende. En uppenbarelse från Gud till världen av Gud, som bara vi kan förstå och få till oss om Gud låter sig uppenbara den för oss. Det är ingenting vi med naturvetenskapliga medel eller forskning kan komma fram till. Här behöver Gud berätta för oss. Det är den särskilda uppenbarelsen. Och det är det som är kyrkans uppdrag. Johannes 3:16 läser vi ju att Gud älskade världen, så han gav den sin enda son, att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. Det är en särskild uppenbarelse. Det är ingenting vi kan veta vad Gud har tänkt utifrån att bara titta runt. Det är någonting som Gud väljer att uppenbara för oss. En särskild uppenbarelse från Gud till världen. Gud finns, han älskar oss. Han har dött och han har sänt sin son till världen för att rädda världen. En särskild uppenbarelse som Gud ger till världen. Den här särskilda uppenbarelsen behöver världen. Vi läser i allt fler rapporter och forskning att människan i vårt samhälle utan Gud mår allt sämre. Den psykiska ohälsan ökar. Människans hopplöshet ökar. Och jag läste någonstans, det fanns en undersökning som sa att unga vuxna upp till 30 års ålder, att var en tredjedel, saknar framtidshopp. Vad gör det med ett samhälle och en mänsklighet som förlorar framtidshopp? Och då är det inte bara att miljökatastroferna finns och att allt det där runt om hopar, men även det existentiella syftet. Varför finns jag? Finns det någon mening med att jag blir till? Har mitt liv ett djupare syfte? Och vad händer när jag lämnar den här jorden? De där frågorna gnager i människor. Men Guds särskilda uppenbarelse har svar in på dessa frågor. Varför Gud har skapat oss. Hur vi kan få kontakt med Gud. Och hur vi kan få evigt liv och frälsning och hopp. Och ett framtidstro. Hur vi kan lämna det som är hopplöshet bakom oss, att skåda på något större än oss själva. Om mitt liv kretsar kring det jag själv kan skapa med händerna, det jag själv kan prestera, eller det människor runt omkring mig har lovat eller försöker lova, då faller det väldigt lätt. Då blir det litet. När de stora frågorna kommer, när löften som människor har lovat men inte kan hålla, inte ge mig den kraft jag behöver. En särskild uppenbarelsen är det människan behöver. Ett budskap från himlen in i världen. Om en Gud som ser, en Gud som älskar, en Gud som förlåter och en Gud som kan upprätta. Och därför är det väldigt allvarligt i en tid som denna. När kyrkan, allt fler kyrkor och troende, men om vi säger kyrkor nu då, väljer att allt mer anpassa den särskilda uppenbarelsen att det ska passa en sekulär värld. Det kan inte leda till något annat än hopplöshet. Den särskilda uppenbarelsen ska leda till befrielse och frihet och hopp. Men om kyrkan allt mer börjar bli en återreflektion och en återspegling av sin samtid, så riskerar den särskilda uppenbarelsen att gå förlorad. Människan är utan hopp.
I Galaterbrevet som vi ska hålla oss till idag ser vi hur andra röster än de som har sin källa i Guds särskilda uppenbarelse börjar få fotfäste i församlingen. Andra röster än den som har sin källa i Gud börjar få sitt fotfäste i församlingen, att det börjar förkunnas ett annat evangelium, alltså andra budskap än det som i det här fallet Paulus har lämnat och förmedlat. Det där budskapet som nu predikas verkar klia människorna mer i öronen. Det verkar mer vara sånt som inte kräver så mycket av dem själva. Och det verkar vara ett budskap som verkar ligga liksom, som allt fler verkar tycka vara bättre. Läget har därför i församlingen i Galatien, eller i församlingarna, blivit kritiskt. Församlingen håller på att gå vilse på grund av att man har förlorat den särskilda uppenbarelsen från Gud. Och man börjar allt mer lyssna till röster från världen. Man börjar allt mer bli en återreflektion av världen istället för himlen. Och människan börjar i därmed förlora det gudomliga. Följ med mig till Galaterbrevet 1, 69. Och jag är ju bibellärare i min gåva, så det är lite det här ni får nu, en undervisning. Och intressant är när du slår upp Galaterbrevet framöver, så ha det här med dig nu. Det här är utgångspunkten. Trons försvar. Vilket evangelium ska vi lyssna på? Det är Galaterbrevet i stort handlar om. Och därför är Paulus väldigt sträng. Jag är förvånad att ni så fort överger honom som har kallat er genom Kristi nåd och vänder er till ett annat evangelium, fast det inte finns något annat. Det är bara några som skapar förvirring bland er och vill förvränga Kristi evangelium. Men även om vi själva eller en ängel från himlen skulle ge ett annat evangelium än det vi har predikat, så skallar han vara under förbannelse. Det vi redan har sagt säger jag nu igen. Om någon ger er ett annat evangelium är än det ni har tagit emot, skall han vara. Nummer ett. Ett annat evangelium. Här ser vi tydligt det skarpa tonläget. Märker ni det? När Paulus brukar börja sina brev, så brukar han börja med fridshälsningar. Och det är en kort fridshälsning på en vers här. Men det brukar vara hälsningar, det brukar vara liksom artighetsfraser. Det brukar vara, han kallar de olika troende för heliga. Det är Galaterbrevet, till och med en sån församling som Korint. I Korinterbrevet, som var en församling full av elände och synd, kallar han heliga. Han har en inledning där han liksom någonstans som en fader pratar kärlek till sina barn. I Galaterbrevet är det inte. Det är en kort inledning, det är en kort fridshälsning, sen går han rakt på sak. Församlingen är under attack. De riskerar att överge det sanna evangeliet om Jesus i vers 6. Att bygga sin tro på ett annat evangelium än det som kommer från Jesus är det med som att byta ut Jesus. Och byta ut Jesus är detsamma som att förlora frälsningen. För Jesus är frälsaren. Så ytterst handlar det här om församlingens frälsning. Jag tror vi behöver se det. Att byta evangelium är inte bara en åsiktsfråga. Att byta evangelium är en frälsningsfråga. Att vi byter ut Jesus. Jag kommer förklara det alldeles mer strax. Och församlingen i Galatien har börjat lyssna på ett annat evangelium än det som Paulus har låtit dem veta genom hans medarbetare. Det som står på spel är församlingens frälsning. I en värld med många röster och som försöker vara uttolkare av Guds ord, är det då som nu viktigt att veta vilka röster ska vi lyssna på. Vilka förkunnar evangeliet? Och vilka är det röster ska vi förkasta? När jag går till en läkare
så vill jag ju att den läkaren ska veta vad han talar om. Jag vill att den här läkaren ska vara utbildad och därmed kan sätta rätt diagnos på mig. Så man kan sätta in rätt behandling. Eller hur? Jag vill ju inte att det ska stå legitimerad läkare. Och inte påhittad läkare eller tyckare, kan det stå. I kristenheten kanske ibland. Eller liknande. Nej, men jag vet att det ska stå legitimerad läkare och inte tyckare eller siare eller vad det kan handla om. Nej, det vill jag inte ha. Jag vill ha läkare. Och det Paulus nu gör i Galaterbrevet, det är att han försöker visa varför hans röst och varför hans evangelium som han kommer med är det sanna evangeliet. Varför han är legitimerad läkare, om ni förstår mig rätt. Och inte en tyckare. Lyssna, vi går till texten igen. Vers 11 i kapitel 1. Så nu försöker Paulus förklara varför det han har predikat är sant och mer tillförlitligt än allt det andra de nu har fått till sig. Jag vill göra klart för er, bröder, att evangeliet som jag har predikat inte kommer från människor. Jag har inte fått det eller lärt mig det av någon människa, utan genom en uppenbarelse från Jesus Kristus. Så går vi ner till vers 18 eller vers 15. Men han som utvalde mig redan i moderlivet och som kallade mig genom sin nåd beslöt att uppenbara sin son för mig, i mig, för att jag skulle förkunna evangeliet om honom bland hedningarna. Då rådfrågade jag inte genast människor och kött och blod. Jag gick upp till Jerusalem, till dem som var apostlar före mig. Jag gick inte upp till Jerusalem till dem som var apostlar före mig, utan jag begav mig till Arabien och återvände sedan till Damaskus. Först 3 år senare kom jag upp till Jerusalem för att lära känna Kefas, och jag stannade hos honom i 15 dagar. Vad är det Paulus gör? Vad är hans poäng med det här? Hans poäng är att hans evangelium som han kommer med, som inte är hans, det är Jesu evangelium, att han inte har kommit på det själv. Ingen människa har givit det till honom. Det här är någonting som Jesus själv har uppenbarat för honom. Och han säger i vers 16, när han fick det så gick han inte genast och rådfrågade människor om det var sant, om det var rätt. Vad är det han gör? Under 3 år så drar han sig undan till Arabien och runt om. 3 år. Varför 3 år? Jag vet inte. Men Jesus var 3 år med sina lärjungar. Kanske är det så att Paulus nu också kallas personligen som Petrus och Johannes och de andra. 3 år vid mästarens fötter för att lägga evangeliet på plats för Paulus. Paulus var sin tid kanske främsta judiska teolog. Professorstypen. 3 år. Så läser han gamla testamentliga skrifterna troligen med Jesus som lins. Och han ser någonting oerhört som golvar honom. Texterna från gamla testamentet får ett nytt ljus. 3 år efter så åker han upp till Petrus, alltså Kefas, och presenterar evangeliet han har fått av Jesus. Och vad händer? Petrus bekräftar att det är exakt detsamma han har fått också. De har inte haft med varandra att göra. Det har inte funnits någon snigelpost. Det har inte funnits några sms eller liknande. Som man kan. Han har varit med Jesus i 3 år. Och sen får han det bekräftat, för det behövs en bekräftelse. Den är viktig. Och det är därför som han nu bekräftar och säger att han har fått det bekräftat av Kefas. Och sen läser vi vidare i kapitel 2, i vers 9. Eller från vers 1 så säger vi att han lägger fram evangeliet sedan 14 år senare. Observera tidsspannen här. Man kan tänka att det sker så här snabbt. Men jag förundras över att de faktiskt tog tid på sig. Ibland så kan man ju tänka att de blir frälst. Det behövs ingen utbildning, det är bara ut och predika. Jag tror Paulus predikade också där han fanns. Men observera att de lät det ta tid att fördjupa sig.
14 år senare så läser vi Galaterbrevet så här. Och när Jakob och Kefas och Johannes, de såg det som ansågs vara pelarna, förstod vilken nåd jag hade fått, räckte de mig och Barnabas handen till gemenskap. Vi skulle gå till hedningarna, de till de omskurna. Det Paulus försöker göra här är att visa varför hans predikan är synonym med Jesu evangelium. Han har inte fått av någon människa. Han har fått av Jesus själv. Han har varit med Jesus i 3 år i avskildhet. Petrus har bekräftat budskapet att det är detsamma som han också har fått. Som har varit med Jesus han också. 14 år senare åker de upp och de ansedda pelarna lägger händerna på dem och bekräftar att de är Jesus förkunnare av det sanna evangeliet. Petrus, eller Paulus, lyfter upp detta därför att de ska lyssna på hans röst och inte på villolärarna. Han försöker ge sin legitimitet bakom här nu. Han försöker berätta varför hans ord och hans predikan är att lita på. Idag är det så här, jag vet inte om du håller med, men jag möter ofta en hel del frågor som bränner till. Då säger man så här: vi har inget Jesusord på det här. Vi har bara Paulus. Vi har inget ord från Jesus. Det är bara Paulus som uttalar sig kring vissa frågor. Vi saknar ett Jesusord. Det är precis det här som Jesus, som Paulus försöker möta. Att hans evangelium, alltså hans brev, är inget annat än 100% Jesu evangelium. Det finns ingen tvekan, utan det här handlar om en överlåtelse även till det Paulus skriver, att det är, som han skriver, 100% synonym med evangeliet som han har fått uppenbarat av Jesus själv. Och därför är det inte det något annat. Jag tror det är viktigt att vi har med detta. För i våran tid smyger det sig in villolärare som säger: det är bara Paul, det är bara Petrus. Men det, är det säkert på att det är ett Jesusord det där? Och så börjar vi plocka, pick and choose, välja, braka, lägga vissa bibler på skräphögen för att lyfta fram andra. Det här är inte enligt Jesus själv. Så i våran tid så behöver vi läsa Bibeln, evangeliet om Jesus, hålla fast vid det, trots att människor inte alltid uppskattar det. Så när du läser Galaterbrevet framöver, ta med den här bakgrunden. Han ger svar på tal varför Paulus brev och hans texter är evangeliet enligt Jesus. Det är inte evangeliet enligt Paulus, det är evangelium enligt. När vi läser hans texter så är det det vi har framför oss. Evangeliet enligt Jesus, inget annat. Evangeliet enligt Jesus, det är ju de goda nyheterna. Inte bara om Jesus, utan evangeliet är också Jesus. Budskapet till frälsning och hopp och mening och upprättelse är Jesus. Och därför måste vi alltid kunna kontrollera om evangeliet som sägs vara från Jesus leder till honom. Om ljuset faller på honom. Det är det helige ande har i uppdrag enligt Jesus själv. När den helige ande kommer över er skall ni få kraft att vittna om mig, säger han. Han ska lära er allt jag har lärt. Han ska liksom, jag ska komma ihåg allt han har lärt. Det är det här som är Paulus stora oro i Galaterbrevet. Förkunnelsen som sägs vitt om Jesus leder inte till ett överlåtet liv till honom. Det leder snarare till maktkamper. Det leder snarare till att människor blir utnyttjade. Det leder snarare till olika stridigheter. Inte till Jesus. Ibland hör jag människor säga så här, att man har sin egen tolkning. Men jag har landat i den här tolkningen. Jag har landat i den här tolkningen. Jag brukar ibland ställa frågan: vilka bibler har du tolkat? För det första. Ja,
har man väldigt svårt att säga. Utan det blir en åsikt, det blir tyckande. Som inte är förankrat i bibelordet som Jesus har givit oss, utan det är förankrat i ett tyckande som man tycker Gud borde tycka. Men det är inte förankrat i Guds ord och inte förankrat hos Jesus. Och det leder framförallt inte till Jesus. Det leder ofta till förkunnaren eller läraren själv. Eller vem det nu är som säger. Så när Guds ord förkunnas enligt Jesus, evangeliet enligt Jesus, så är det inte bara om Jesus. Det måste leda till Jesus. Ett överlåtet liv i oss till honom. Vi måste fråga oss, vår undervisning i linje med Guds ord som helhet, om Jesus i fokus. Blir människor befriade eller blir människor bundna? Ger det hopp eller ger det hopplöshet? Vad är liksom slutprodukten? Är det tomma luften eller är det luften som bygger eller som håller att bygga ett liv på? Intressant är när man läser Galaterbrevet 1 och 10, säger Paulus. Är det nu människor jag försöker få på min sida eller Gud? Eller söker jag människors gillande? Hade jag fortfarande sökt människors gillande skulle jag inte vara kristen tjänare. Här finns det en frestelse att ligga människor till lags mer än Gud. Att anpassa budskapet in i Jesus eller från Jesus så att det blir i någon mening in i mig. För att det skaver lite och det möter mot. Men är det så konstigt att evangeliet väcker lite skav? Det finns en paradox här, för vi säger att evangeliet är det bästa budskapet. Det är befrielse, det är liksom frälsning, det är de goda nyheterna. Och då ställer jag mig frågan ibland, varför är det så få i ett sekulärt Sverige som inser och förstår att det är de goda nyheterna? När jag kom till tro, jag kom inte från troende hem. När jag kom till tro, släkt och familj tyckte det var de dåliga nyheterna, inte de goda nyheterna. Så varför tycker så många att det är de dåliga, i alla fall ointressanta nyheterna, när evangeliet är de goda nyheterna? Och vi säger ofta att Jesus är svaret, Jesus är liksom, ja, det bästa. Och det tycker vi ju, och vi har upplevt det, så det är sant. Amen. Men då tänker när jag möter mina vänner i, alltså där jag bor, som inte är troende, de verkar inte alls ha någon speciell dragning och vara sugna på att gå den vägen jag har gått. Jag undrar varför. De goda nyheterna i en hopplös värld, en värld som är så under isen, varför ser man inte de goda nyheterna? En tanke jag har om detta. Världen ligger under den under syndens drog. Och ni vet, när jag jobbade i Helsingborg så jobbade jag med missbrukare en del. Och jag märker när jag fick människor till mig som hade börjat säga lämna drogerna bakom sig och att ha tagit ett skarpt beslut om att lämna heroinet och alkoholen, så var det en jättekamp en ganska lång tid. Det här med avvänjning. Och då kunde inte jag säga till dem, jag såg deras fruktansvärda kamp. De såg att de såg ju vad alkoholen gjorde. Och de såg vad de ville komma till befrielse. Det var de goda nyheterna. När jag lämnar drogerna så är det goda nyheter att jag kan få ett nytt liv. Men vägen dit var tuff. Och behandlingen kunde uppfattas på olika sätt som inte alls de goda nyheterna. Det var de svåra nyheterna. De svåra nyheterna att lämna det där bakom mig. Och då kan ju inte jag komma och säga till dem, ja, men du, om du dricker bara varannan dag så börjar vi där. Eller ska vi säga att du tar en spruta en gång i veckan istället? Nej. De goda nyheterna är att lämna drogerna bakom mig. Och peka på hoppet på det nya livet. Och jag undrar om inte det är så här. Att världen lever i syndens drog. Man ser inte de goda nyheterna för att vägen dit uppfattar man vara för kostsam och för svår. Men det är här evangeliet kommer in. Vi överlåter våran brist, vårt liv,
då lyfter ju Jesus av det där. Så jag själv upplevde det en gång i tiden. Att mina svordomar, allt det där som jag försökte liksom någonstans kämpa med, när jag blev frälst, så löste Jesus mig från. Jag fick uppleva de goda nyheterna. Men när man står i synden, i syndens drog, så blir det inte evangeliet de goda nyheterna. Att man inser inte att vad Jesus har att ge. Man måste in i det, uppleva det. Den som är bunden av den här världens ande har svårt att se den frihet som väntar. Men det är denna frihet evangelisk drogbehandling vill ge. Utan Kristus blir vi inte fria. Och vi kan inte ge ett light evangelium. Vi måste ge det sanna evangeliet in Jesus. Det är det enda som befriar. Det är det enda som kan leda en människa ifrån världens synd till befrielse. Det är det enda som kan leda en människa till uppvaknande. Att se att det man har levt i har varit en illusion, en lögn om lycka. Att det världen ger, slutprodukten, är tomhet. Idel tomhet, besvikelser, misslyckande. Intressant när man ibland läser om de som har lyckats i sitt liv, tycker man, i världen, rika, framgångsrika. När de summerar sitt liv, de har allt, så har de ändå en stor tomhet. Evangeliet i mitt världen leder till en inre tomhet. Evangeliet i mitt Jesus leder till en inre frihet, en kanske fattigdom och allt annat. Världen söker inte efter den inre friheten. Söker efter det materiella rikedomen. Man är lurad. Man är förd bakom sig. Man har börjat lyssna på världens evangelium. Här behöver vi till sist komma med frihetens evangelium. Den särskilda uppenbarelsen. Inte något annat än det Jesus har givit. Ingen egensnickrad teologi. Inget budskap som ska ligga till lags. Bara för sakens skull. Vi vill ju inte vara oomtyckta. Det är det jag säger. Vi vill ju att människor ska tycka om oss. Men inte på bekostnad av evangeliet. Sitter du här idag som kämpar med ett eget sickrad teologi och tro när du möter dina vänner? Sitter du här idag som allt börjar med att lyssna på din egen röst och ditt eget evangelium än det Jesus har gett? Sitter du här idag som alltid kämpar med att stå upp för det sanna evangeliet i mötet med världen? Vi behöver hjälpa varandra. Och känner du så ska du inte känna skam. Det är en kamp. Församlingen är till för att hjälpa dig. Be för dig. Att du ska stå för det sanna evangeliet. För det är det enda som ger frihet. Paulus kämpade för det sanna evangeliet. Vi behöver göra detsamma. Vi behöver förklara för världen att världen lever i syndens drog. Vi behöver förklara att friheten inte finns i det livet. Utan i det. Att försöka peka på det livet. Leva det livet som andas Jesus. Som andas evangelium. Jag hoppas att det jag finns bland mina vänner som inte är troende. Att jag ska försöka ge ett exempel på den frihet och det evangeliet som jag har fått tåga emot. Mina argument kan inte alltid övertyga. Men evangeliet som får kropp i dig och mig på sikt övertygar det alltid. Var frimodig. Gör det lilla du kan. Lev evangeliets liv. Evangeliet enligt Jesus. Det är friheten. Friheten har det. Frihet i Jesus Kristus. Det är på våra läppar. Det är i våra böner. Det är värdigt. Jag tackar dig för den här stunden.
Tack att vi får tro på ett sant evangelium. Tack att vi får tro på sanningens ord. Och tack att vi